Amputation supplies. Det här kommer göra ont att läsa. Antibiotics, makes sense. Scalpel, för finkuttandet. Såg. Mallet. Är mallet för att, vänta, mallet, inte det typ en hammare? Eller tänker jag fel? Är det för att gå igenom benet? Ah! Carrots. Jag vet inte vad carrots är för någonting. Ja, ah, mallet, klubba, precis. Som man då förmodligen krossar benet med så att man kan komma igenom det lättare. Skönt! Hade det inte varit lättare att bara skriva big ass axe? Och bara... göra det man inte fick se i Titanic. You know? Vad är carrots för något? Det låter som typ så här någonting som ska lindra någonting, typ förband eller något. Tom Hanks har sagt ice skates. Ah, det låter inte alls kul. Oslipade jofagrillor. Nej, carrots kan inte vara det, för det är gas där nere. Clamps. Dissection and cutting scissors. Wraps, tape, pain meds, suit. Är det sy ihop? Castaway humor. Ja, jag såg den filmen för inte så länge sedan faktiskt. Den är bra alltså. Riktigt bra film. Vad hette det där spelet där introt till spelet är exakt N6 Northeast eller NE DOA Fedra. Okay. Vad hette det där spelet som öppnas precis som Castaway och så ska man bygga ett liv för sig själv på en ö. Det heter Cast, nej inte Cast Adrift. Det heter något sånt där. En råtta. För det är verkligen så här, öppningsscenen i det spelet är identiskt med Castaway introt. Man kraschar med ett flygplan, man går under, en jetmotor håller på att svälja en, sen sprängs det där i typ sekund för sekund kopierat. Jag tror det var rätt poppis i spelet. Jag kommer inte ihåg vad det hette bara för det. Okej, okay. Animal Loo. Oh, det var sin dit. Whoever turns up, I don't care who they are. I don't care if they're wolves or seraphites or whatever the F. Just save me. Please save me, I'll do whatever you want. I'll cut my face, I'll shoot up some Fedra shit. Who gives a fuck? I can't die here, I don't wanna die here. Please help. They're gonna find me, they're gonna rip me apart. Someone had a bad day. Vi tar oss in där. Här ute. Tror att vi kan ta oss ut. På något sätt. Eller ska vi upp en våning till? Om det finns en våning till. Det finns ingen våning till. Jag vill in dit. Jag tror att det finns loot där inne. Kan vi... ah. Watch the glass. Ja. Ah, ja. Thanks for the ammo, guy. Det var inte The Forest, Barry. Det hette... Stranded Deep? Kan det hetat så? Jag tror att det var Stranded Deep. Vad kan jag create nu? Jag kan göra en sån. Vilket kan vara händigt. Jag kan göra en sån. Vilket också kan vara händigt. Jag kan göra fler såna här.
Ja, det är Stranded Deep. Den börjar exakt som Castaway. Jag tror jag gör ett kit. Även om jag är fullt open nu. Coin? No coin. Talmström är DJ. Jag är lite halvsugen på Subnautica om jag ska vara helt ärlig. Jag hoppar över. Nej. Inte tillräckligt sugen för att sluta spela det här spelet, men jag är peppad på att fortsätta mitt sjuka run. Nej, mitt extremt mediokra run. Alltså det kommer ju bli mitt go-to-spel efter jag klarat ut det här, tror jag. You okay? I'm fine. You sure? I said I'm fine. Look at. Getting closer to your tall building. Skyscrapers. Like I'm made of glass. That's a big drop. The rapids look really bad down there. Mm-hmm. Den ryggsäcken är bättre än Skalmans skal, men det får plats för mycket i den. Eller hur menar du? Jag tycker det makes sense. Jag tänker på hur lite du kan ha i ryggsäcken. Du kan ha max 3 av allt det här. Det är allt du kan ha i din ryggsäck. Okej, du kan ha 3 medkits, 4 av det här. Men när det kommer till material så kan du bara ha det som är där uppe. Där jag har 003220. Den är inte OP ryggsäcken. Det är inte som en ryggsäck i Fallout. Den här. Smäller vi oss in här eller? Jag tror vi smäller oss in. Bam! Hello? Aw. We're gonna have to do a little wait. Zigzagging. Nas. How long have you two been on the run for? 2 days. I like it. Where were you headed? I don't know. Just... Kommer du ihåg när vi hjälpte på mål och såna här, Erik? Eller jag tror att vi lät din farsa måla de flesta, för han var duktig på det. I did. They want to kill a little boy because of Warhammer 4000 heter de, va? Det var det jag var med på i alla fall. Du kanske körde vanlig Warhammer också. So why did you do it? I don't know. Pretty punk rock, are you? Punk rock? I get the impression you don't follow most rules. Oh. I guess so. Hey. With the girl next door, we're Sam and James. Oh, I thought it was going to be Sam and Henry. That was cool. We live in 302. Didn't know anyone else was still here. We're not scary, we swear. Leaving behind a freshly baked treat, Sam. Thanks for the cornbread. My mom told me to give you this bottle of vodka. Well, worth bra deal ändå, alltså. Hope it's a good kind. Why didn't you guys get on the bus with everyone else? My name's Julia. My mom's name is Heidi. Julia. Where did you find this vodka? This is legit. we stuck around because we heard some horror stories about the temp apartment. People left to police themselves, letting them rob and kill each other. We'd rather take our chances here. Let us know if you or your mom need anything, Sam. Thanks again. I'm gonna look for more cornbread mix while I'm out. That was a game changer. Sweet of you guys to offer to help with my mom. I could really use the hand. Gonna go out scavenging now, but back tonight. Just knock, Julia. Visst har vi sett en note från någon som heter Julia och det gick inte bra för henne, tror jag. Oh, det finns infekter här. Så... Infected. Okej, det finns infected lite överallt. Det är spännande. Det där är ytterdörren, så jag tror vi chillar med det. Kolla vidare lite i lägenheten. Brick ready. Nu skulle komma någon Julia och attackera. Vodka, nice. Word. Vodka, very good.
Ooh, baby. Hur hittar vi den här koden då? Här på? Nej. Oh. Ja. Nej, var kan koden... Oj, det finns massa rum här ju. Nice. Hej. Kör baseballträt. Sen, fan, vi behöver... Egentligen vill vi skapa chivs, tror jag. Jo, precis. Jag drejer, kollar efter hultan. Frågan om vi vill köra baseballträt eller köra den här superyxan. Jag har inte använt den någonting, men... Jag misstänker att den är knepig för att den är så långsam. Här är badrummet. Här kommer det nog inte finnas... Skills. Nice, jag kan göra en upgrade. Okej. Vi kollar runt lite efter något mer som kan avslöja koden. Här fanns det ingenting på, va? Det är bara Julia, Home, Richard, Moo, Cleared Salon, Deli, Infected. Nej. Kolla här inne också. Det kan ju vara att vi kan gå in till grannen och se koden där eller något. Att vi hittar en note där inne. Så hej, vi kommer dra nu. Jag vill verkligen ha den där. Runt lite. Vanligtvis så brukar det vara en note som visar var jag ska leta. Typ så ah, det är nedskrivet på en vägg eller något sånt där typ. Går inte och kolla läget. Upp eller ner? Inte ner. Jag vet inte om vi verkligen ska så här långt bort. Det. Var det? Howell. Howells och Cooper. 102. Dubbelkolla lite för att se om vi hittar passwordet. Det kan vara att vi ska ner. Alltså jag vill inte få den typen av hjälp där jag inte behöver hitta den själv. Det är det. Får se vad händer här ute. Det här är utomhus. Jag tror ändå att jag ska hitta den någonstans där inne. Vänta, jag ska bara kolla. Jag kanske har en note som avslöjar det. En note från tidigare. Nej. Här. Får någonting från här. Alltså en baksida på den. Fanns en baksida. Det läser vi inte. Scars saw James cooking on the roof. They shot him. I killed two, but one got away. I'm leaving our door unlocked and some supplies in our safe.
combo is our apartment number, then your apartment number. Take everything. Okay, cool. I can't leave my mom behind. I'm gonna bury a kid. So 302 är det här. Sen det här 303 M, nej 302-301 måste det vara. Nej vänta, han heter Sam. Hette han inte det? Jag ska bara kolla vem kan det vara. Jag läser inte chatten just nu om du skrev ner koden, för jag vill lista ut den själv. Sam. Så det är också Sam and James. Så S eller J letar vi efter. Det är ett R. Ett M. Här kanske. J. 304. Det var 302-304. Nej, här är S och J. Fan. Det är ju... Vänta. Vem var vi hos? Det är ju frågan. Jag tror vi var hos... Vi var inte hos Julia. Hennes mamma och morsa heter Heidi. Så här är SID. Okej, 302 är... Vem var det som skrev det? Var det Julia eller Sam? Nej, det var Sam som skrev. Nu är jag ute och cyklar här. I can't leave my mom behind. Gonna barricade our door and hope for the best. Your stuff's still in the safe. My aim's shit. If they get in, we're just gonna put our hands up. Okej, okay, så vi letar, det där var alltså Sams lägenhet vi var i. Vi letar efter Julia slash Heidis lägenhet. Frågan är om de kanske är på en annan våning. Där är sig Julia. Fast... Mm. M är det inte. R är det inte. Om vi går upp på en våning så kommer vi till taket, tror jag. Eller stod det kanske vilken lägenhet de var från? Lappen. Jag kollar det en gång till innan jag läser chatten. Det kanske stod så här, hey, we're from, och sen... We live in 302. To go next door. Okej. Okay. Det är den där ihopväxta här borta. Det är 302. Sorry. Och 304. Vi testar det. Sen läser chatten. 302-304. 30 03 04. Fel. Det var 302 eller 304. Ja, just det, så var det. Det var 304 först. För att det var deras lägenhet sen våran. Oj. Fuck. Sorry. 43 blir det här nu. 304-302. Har inte jag gjort den där? 30-23-04, det var det jag gjorde. Eller har jag helt fel? 30, men det var den jag gjorde från början, var det inte det? Trodde det. Okej, okay, jag måste ha gjort fel två gånger i rad. Eller samma fel två gånger i rad. Samtidigt, ah, ja. Nu har vi supplies i alla fall. Vi löste det ju. Vi bara skrev in fel kod. Good enough. Har vi skott i den här? Jag laddar om den för säkerhets skull. Alltså jag tror inte vi vill ha den, jag tror vi vill köra den här. Okej, okay. Vi tar oss upp nu då. Up to the roof.
Okay. Oh. Oh, nice. Cool. Thanks. How long you been using that thing? My bow? Ooh, vad händer här? Vad händer om vi går ner här? Good with it. You should have seen. Vad händer om vi går upp här? Why did they do that to her? Låt testa. Oj. We can be cruel. My mom would say that about wolves. Any ideas? Well, she wasn't wrong. I'm scared for her. Maybe we should try to head down there. Pratar de med varandra i käften. What the? Okej, det verkar som att vi ska gå ner här. Jag ska gå upp här då. Bara kolla läget. Okej, är det dit vi ska? Okej. Jag är nyfiken på om det där hålet bara tar oss ner i vår lägenhet. Oh, full på någonting. Fudge. Jag vill inte spendera min... Jag vill inte spendera alkoholen förrän jag vet om jag behöver medkit eller inte, så jag... Okej, vi testar att hoppa ner där hålet och se om vi bara kommer in i lägenheten igen eller om det är något secret room. All right, boring. Där var vi inne. Shit. Kan vi ta oss in utan att krossa ruta? But I wonder. We gotta get through there. Är den här rutan krossad? Nej, den är intakt, eller? Nej, vi måste krossa rutan. Fan vad trögt alltså. Hur många är det där inne då? 4 stycken där inne. Hur kan vi inte få ta oss in utan att krossa rutan? Här? Vi kan hoppa upp, nej. Eller? Det verkar som att de är väldigt keen för att man måste krossa rutan och gå bonkers ape bananas. Kan vi göra den här? Vi kan göra den här upgraden, men jag tror hellre vi shift så att säga. Vi får fler möjligheter om vi gör shift. Det är upgraden också. Frågan är om vi kan göra någonting som smäller. Ah, ja. Vi går fan in guns blazing då. Tråkigt. Oh god. Vad händer? Och där kommer någon. Oh god, det är en sån där jävel. Nope. No. Oh shit. Oh, shoot. Okay, I'm doing it inside. Oh god. Let me go. Oh god, det är fler. Oh god, det var inte riktigt vad jag var beredd på. Dog flicken. Okej. Okay. Ah. You okay? Oj. Fair enough. How many Seraphites have you killed? Why? Curious. I don't know. Not many enough. They're not enough, bara. Inte many enough.
Jag vill inte ta mig vidare förrän jag lootat hela stället. Så det är lite... Jag försöker... Jag hoppar här inne. Finns det någonting där inne? Ah! Nom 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 nom. Shotgunen då. Jag måste säga att shotgunen är väldigt effektiv mot de där... Den här uppgraderade shotgunen i alla fall. Är sjukt effektiv. Mot de där stora, äckliga jävlarna. Kan vi komma upp på bilen och i så fall är det utvägen. Jag tror att det här är utvägen. Vi fortsätter inåt. Det finns något mer loot. Nyfiken på om vi hade kunnat... Oh, nu hade vi kunnat uppgradera. Alltså, jag är typ på att bara gå all in på att göra chips. De är väldigt bra. Pipe bombs, vi har ett. Jag avvaktar lite. Hål, gör jag med då? Nej. Inga rags ändå för att göra med. Placebos. Okej, vi gör pipe bombs då. Bara för att vi är så nära att... jag vill inte ha den från här. Thanks. Okej. Okay. Hela stället tror jag. All right. Tjena Matte. Okej. Okay. Om vi hoppar ner här. Är någonting här? Seems not like it. Nej. Inte dit som säger. Det visar hon vägen. Vilket är fine. Jag ska bara kolla här borta. Allt bra med mig, gör du själv Matte? Jag går medvetet åt fel håll väldigt mycket. Bara för att jag vill... Okej. Jag vill se till att jag inte missar något. 47. Vad behöver vi för att uppgradera den här? Det är en lång animation. Det blir till 50, 60, 80. 50, 60, 80. Vi kan, om vi bara hittar lite skruvar till så kan vi faktiskt uppgradera den lite. Hitta någon. Ingen bra för dig va? Sorry bro. God damn it. Who is he? I don't know. Horace, Erin will trade up for flour, cigarettes, salt, canned fruit, toothpaste, tampons, slash pads, any spices, cumin, oregano, sure. Red pepper, turmeric, cinnamon, etc. So keep your eyes peeled. We could sure use the extra ammo from her. Okej, vi hittar var Erin har sin stash någonstans. Vad är det som låter? Something making the noise. Nu kanske vi kan uppgradera vår armborst.
Här går vi vidare. Vi är tillbaka och kolla. Reload på den här skulle locka fett. Den här har vi redan allt. Det gör lite stability på armborsten. Det är väldigt viktigt att sätta första skottet med den, så... Vi är två ifrån. Inte för att jag vill ha ett 4x-scope ändå. Eller vill och vill, I'll take it, men... Cool. Jag har flest pilar till den här. Eller flest, mest ammo till den här. Det är bra. Tror jag. Med pistolen kanske. Jag har bara tre.